Sara här på Kläppen. Nu är vi i slutet på mars och Kläppens snö nu på våren, den är otroligt fin. I helgen så har vi ski en snowboardfestival och då har vi skid- och snowboardtest med massor av olika leverantörer som kommer hit. Så det är perfekt tillfälle att testa nästa års modeller utav skidor och snowboards. Vanligtvis så har man skid- och snowboardtest på försäsongen, men vi här på Kläppen, vi tänker lite annorlunda. Det är behagligare temperatur utomhus och du har god tid att stå och prata med leverantörerna och planera nästa års inköp utav din utrustning. Utöver skid- och snowboardtest så kommer vi även ha livemusik. DJ Rap kommer, Andy Rockets och Hopmaestro. Och i helgen ska också SM i freeski och snowboard avgöras, över till William som ska vara med och tävla. Tjenare, jag heter William Mathisen och jag åker snowboard. Jag är här med snowboardgymnasiet idag och kollar in parken lite sen och ser vad som ska skickas på SM. Just nu ser korsen bra ut. Jag tycker det är kul med tre hopp. Det brukar vi inte ha här i Kläppen, så det ska bli riktigt spännande. Det blir lite utslagsgivande tror jag. Min favoritfeature är nog tredje hoppet, för det är lite mindre och det är ett lite annorlunda hopp. Så det ska bli riktigt kul att ha det i korsen. Det är så soligt här i Kläppen nu, så det är goggles på alltså. Så det här är viktigaste tävlingen på året. Eller det är, vad ska man säga, det är liksom mest prestige. Nu kör vi några åk. Wow! Nu är det 17 dagar kvar utav säsongen, så nu maxar vi det sista.